Nu ska vi följa med sköldpaddorna Leonardo, Donatello, Michelangelo och Rafael på Tivoli och vara med om ett riktigt äventyr. Du kan själv följa med i din bok. När du hör den signalen, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Två gangstertyper rusade fram mot en äldre dam som var ute och rastade sin hund. De hotfulla orden nådde en vaksam figur som uppehöll sig bland skuggorna i en allé i närheten. Han klev fram och i solljuset såg man att det var Leonardo, sköldpaddornas ledare. Då fick han se något som fick honom att tappa hakan. Den lilla damen slog en av typerna i huvudet med sin handväska medan hennes hund satte sina sylvassa tänder i den andra mannens byxben. Vilka stygga pojkar! Hur vågar ni ge er på en försvarslös gammal dam? Det hördes några desperata ljud och de två banditerna gav sig av från platsen. Äsch, det var tredje gången idag! Muttrade den ene medan han sprang iväg. Ja, och hon tog min plånbok! Klagade den andra. Leonardo såg förvånat hur den gamla damen tog fram en tegelsten ur sin handväska. Det är sannoliken nya tider, tänkte han sorgset för sig själv innan han åter försvann in bland skuggorna. Hemma i sköldpaddornas hemliga högkvarter satt de andra och såg på nyhetssändningarna i kanal 6. April O'Neils röst fyllde hela rummet. Till slut kan vi meddela att många välkända brottslingar nyligen har setts lämna stan. Babyansiktet Louis, den ökände skurken, klagade över att brottslingar inte längre känner sig säkra i New York. Det verkar som till och med Shredder har försvunnit, sa Donatello och stängde av tvn. Han kanske äntligen har förstått att han inte är välkommen. Jag är inte säker på att det är så bra, suckade Leonardo och berättade för de andra om vad han hade sett. Saker och ting börjar bli lite väl allvarliga här omkring. Jag vill ha lite kul, klagade Michelangelo. Rafael tog fram en affisch med Happy Jacks resande Tivoli. Och jag vet vad det är kul. Titta! Oj, ett Tivoli! Utbrast Michelangelo. Det är vad jag kallar kul! Till och med Leonardo fick medge att det nog trots allt kunde vara bra med en ledig kväll. Men Splinter var lite tveksam när han hörde sköldpaddornas planer. Det är välkänt att det kan lura faror på ett Tivoli. En klok sköldpadda vaktar noga sina steg. Betyder det att vi kan gå eller inte? Viskade Michelangelo till Rafael. Det betyder att vi ska klä ut oss och se till att vi håller oss borta från trubbel. Splinter log. Exakt så. Ha det så trevligt, mina vänner. Klädda överrockar och hattar gav sig de fyra sköldpaddorna iväg till Happy Jacks resande Tivoli. Snart kunde de höra skratt, skrän och hög musik. En underbar blandning av olika matdofter fyllde kvällsluften. Michelangelo sniffade förtjust. Mmm, pizza och popcorn! Mums! Plötsligt bröts den glada stämningen. En man kom ut från spökhuset och råkade knuffa till Donatello. Mannen tog ett hotfullt steg mot den förvånade sköldpaddan. Se det för din drömmel! Rafael skulle just försvara sin kamrat, men Donatello hindrade honom. Låt bli! Kom ihåg vad Splinter sa till oss. Vi skulle hålla oss borta från trubbel. Då stannade en bil in till dem. Och ur steg April O'Neil. Leonardo gick fram till henne. Hej April! Letar du efter nyheter till ditt program? Självklart, men jag åkte hit för att ha kul också. Donatello såg bekymrad ut när han sa. Jag är inte så säker på att alla har trevligt här idag. Han hade just fått syn på några män som grälade. Och lite längre bort stod en klunga människor som också såg arga ut. Det var någonting som inte stämde.
Leonardo och de andra sköldpaddorna ville bjuda April på en tur i den stora berg- och dalbanan. De skulle just gå dit när April utbrast. Åh, jag kom just på en sak. Jag ska möta någon vid spökhuset. Hon rusade iväg. Michelangelo skakade på huvudet och ropade: spökhuset! Det är bara för småungar! De fyra sköldpaddorna ställde sig i kön. Plötsligt kände Rafael att någon drog honom i rockarmen. Ursäkta, herrn. Hej! Kan jag hjälpa dig med något? Jag såg att du pratade med April och Neil nyss. Jag skulle så gärna vilja ha hennes autograf. Hon gick till spökhuset. Om du skyndar dig hinner du fatt henne. Tack så mycket. Flickan log mot Rafael och rusade iväg mot spökhuset. De fyra sköldpaddorna åkte berg- och dalbanan och Paris i hjulet och skulle just gå vidare när de fick syn på den lilla flickan igen. Hon kanske vet vad April är. Rafael gick fram till flickan för att fråga. Men just när han skulle öppna munnen sparkade flickan honom hårt på smalbenen. Rafael blev så överrumplad att han föll. Hatten for av och flickan tittade förvånat på honom. En sköldpadda! Leonardo tog flickan lätt i armen och sa: vad skulle det där vara bra för? Då hände någonting märkligt. Den lilla flickan började skrika. Leonardo släppte taget om flickans arm, men hon fortsatte att skrika. Michelangelo försökte lugna henne. Sluta hojta så! Folk stirrar på oss! De inte bara stirrar, de kommer hit! Sa Donatello och pekade på en uppretad folkhop som satt i kurs mot sköldpaddorna. Leonardo tog ett snabbt beslut. Jag tror inte att de där människorna tänker lyssna på några förklaringar. På ett ögonblick hade sköldpaddorna kastat av sin förklädnad och skyndade iväg därifrån. I ena ögonbrån såg Rafael att den lilla flickan pratade med April. April ställer säkert allt till rätta. Hemma i högkvarteret berättade Leonardo för Splinter vad som hänt. Först var flickan hur söt och rar som helst. Och nästa gång vi mötte henne var hon rasande. Splinter rynkade pannan. Det var helt rätt av er att återvända hit. Våld ska inte alltid mötas med våld. Jag föreslår att ni slår på tv:n. Jag är säker på att er vän April försöker ge er ett meddelande. Michelangelo slog på tv:n just i tid för att se April i direktsändning från Tivolit. Sköldpaddsligan härjar vilt igen. Senare i programmet ska ni få träffa Sherry Jones som blev anfallen på Tivolit idag. Va? Det ligger en hund begraven här, sa Leonardo med bister min. Det är någonting skumt med spökhuset. Lägg märke till att både den lilla flickan och April var på strålande humör tills de kom ut därifrån. Tror du att något kan ha hänt dem där inne? Jag vet inte. Men vi ska ta reda på det. I natt. Strax efter midnatt smög sig sköldpaddorna in på Tivoli-området. I skydd av mörkret tog de sig fram till spökhuset och gick in. Leonardo viskade till de andra. Vi måste vara försiktiga. Vi vet inte vad som väntar oss här inne. Det var kusligt och tyst. Plötsligt bröts tystnaden av att ett skelett ramlade ner rakt framför fötterna på dem. Det är bara en docka, sa Rafael. Donatello nickade. Och den behöver smörjas. Michelangelo kände sig illa till mots. Det här stället ger mig rysningar och... Längre hann han inte. Det hördes ett svischande ljud. Och sen var Michelangelo försvunnen. De andra sköldpaddorna rörde sig försiktigt framåt och försökte räkna ut var Michelangelo blivit av. Plötsligt stannade Leonardo. Shh! Jag hör någonting. Det hördes ett dämpat skrik under golvet. Donatello sken upp. Jag har det! En fallucka! Skelettet aktiverade någon dold mekanism. Vi måste följa efter! De öppnade luckan och nu kunde de tydligt höra Michelangelos röst. Vad håller ni på med? Kom hit får ni se vad jag har hittat! De tre sköldpaddorna tog sig ner till Michelangelo
och nu kunde de se att de befann sig i en trång tunnel. Lite längre fram blev den vidare, och i det svaga ljuset upptäckte de en grotta. Där låg en stor hög med skelettdockor. De såg precis likadana ut som den de hade mött i spökhuset. I mitten av grottan stod en man och fingrade på en märklig apparat. Leonardo flämtade till. Det är Happy Jack, Tivoli-ägaren. Han ser inte direkt munter ut. Undrar vad det är för maskin han har där. Rafael såg betänksam ut. Men Donatello kom på en idé. Här är säkert källan till all den ondska vi mött den senaste tiden. Jag tror Shredder ligger bakom det här. Apparaten kan vara byggd av honom. Jag önskar jag kunde ta en närmare titt på den. Det kan vi ordna. En kusligt välbekant röst ekade i mörkret. Det var Shredder. Jag borde väl inte bli förvånad över att hitta er sköldpaddor här. Man vanligt snokar ni i mina affärer. Shredders röst lät hotfull bakom hans järnmask. Men Leonardo lät sig inte skrämmas av den ondskefulle fienden. Kom igen, Shredder. Nu ska du få en match du sen ska glömma. Ja, så minsann, sa Shredder och nickade mot Happy Jack, som i samma ögonblick tryckte på en knapp på maskinen. Genast blev det liv i några av skelettdockorna. De gick hotfullt mot de fyra sköldpaddorna. Michelangelo skakade på huvudet. Du kan inte skrämma oss med leksaker! Men Donatello gjorde en obehaglig upptäckt. Det där är inte leksaker! Det är mekaniska slagskämpar! En ojämn kamp utspelade sig mellan sköldpaddorna och de överlägsna skelettdockorna. Efter bara några minuter var alla sköldpaddorna tillfångatagna. Happy Jack såg mycket belåten ut när han sa: ska jag beordra skelettdockorna att binda dem? Det behövs inte. Snart kommer de att vara för svaga för att kunna ställa till mer förtret för mig. Shredder stirrade ilsket på sköldpaddorna. Tyvärr verkar ni visst vara immuna mot min, ska vi kalla det, påverkan. Splinter måste ha tränat er att bli lika starka i tanken som i musklerna. Men till slut blir det er styrka som bedrar er. Shredder svepte ut i grottan tätt följd av Happy Jack, som försiktigt bar den hemliga maskinen. Efter dem kom skelettdockorna, bärandes på de fyra utmattade sköldpaddorna som inte kunde förstå vad som hänt dem. Uppe på tivolit igen tände Shredder all belysning. Därefter signalerade han till Happy Jack, som genast började skruva på den underliga maskinen. Shredder vände sig mot sköldpaddorna. Många människor här i staden är mitt våld. Just nu är de på väg hit. Om ni så mycket som lyfter ett finger mot mig får jag bara ännu större makt över människorna, och ni kommer att bli allt svagare. Med andra ord räknar jag med att ni förgör er själva. Han skrattade elakt och gick sin väg. Rafael kände hur ilskan började skjuta i honom. Bara jag kan andas normalt igen ska jag ge mig på honom med konservöppnare, och sen ska den där Happy Jack få så mycket han tål. Hörde du inte vad han sa? Försöker vi slåss så vänds vår styrka emot oss. Inte för att jag förstår hur det är möjligt, men jag tror det har med den där apparaten att göra. Leonardo såg djupt olycklig ut. Under tiden fylldes Tivoli-platsen av människor. Alla såg mycket arga ut. Michelangelo fick se ett bekant ansikte. April är med dem. Och den lilla flickan. Det är de som gått genom spökhuset ikväll som är här. Och då har Shredder använt maskinen för att kunna få dem i sitt våld. Då är säkert Happy Jack påverkad av den onda kraften han också. Donatello såg uppgivet på de andra. Det strömmade mer och mer folk till Tivolit. Snart hördes bara ett ilsket mumlande. Jag klarar inte av att se det här. Jag har aldrig mått så dåligt i hela mitt liv. Donatello såg hjälplös ut. Michelangelo fick syn på en överbliven bit pizza och sträckte ut handen efter den. Men innan han hann stoppa den i munnen slog Rafael till hans hand så pizzabiten flög iväg. Det här är inte rätta tillfället att äta, Michelangelo.
Pizzabiten gick sönder i två bitar. Den ena ramlade ner på marken och den andra landade mitt i ansiktet på Happy Jack. Det hördes kvävda skratt från folkmassan. Och sköldpaddorna kunde se hur Cherry försökte låta bli att skratta. Vem vågar skratta? Shredder såg hotfullt på folkhopen och så började han söka efter den som hade skrattat. Han såg inte att den andra pizzabiten låg framför hans fötter. Han halkade och ramlade omkull, rakt på en skelettdocka. Dockan fick fatt i honom och så krockade de båda mot en popcornmaskin som började spruta ut popcorn. De andra skelettdockorna trodde att det var en attack och började slå vilt efter de mjuka popcornen som bombarderade dem. Nu var det inte bara Cherry som skrattade. Leonardo tittade upp. Hörrni, lägger ni märke till en sak? Det känns bättre omkring oss nu. Ja, det kändes bättre så fort folk började skratta. Vi måste få dem att fortsätta skratta. Fort, tänk ut några skämt. Michelangelo kom genast på några. Vet ni varför en sköldpadda har två ögon? Nej, varför då? Därför att den ska kunna se såklart. Vet ni varför sköldpaddor har så hårt skal? För att ingen ska tro att de är ägg. Fortsätt, det fungerar, ropade Leonardo. Till slut skrattade nästan alla på nöjesfältet. Till och med Happy Jack höll sig för magen och tjöt av skratt åt Michelangelos dåliga vitsar. Men en person skrattade inte. Shredder. Han hade gjort sig fri från skelettdockan och nu var han på väg till sin maskin. Dårer! Ingen av er ska kunna stå emot när jag skruvar på full styrka på den här! Han skulle precis trycka på knappen när Happy Jack fick ett nytt skrattanfall och råkade ramla rakt över Shredders otäcka maskin. Med ett brak gick den i tusen bitar och i detsamma förlorade Shredder det sista av sin kraft. Utom sig av ilska rusade han bort från Tivoliplatsen. Leonardo tittade efter honom. Jag tror Splinter hade rätt. Det är inte bra att bekämpa våld med våld. Det skulle verkligen inte fungerat den här gången. De andra sköldpaddorna nickade. Michelangelo visslade tyst och sa: Vilken spökhistoria alltså! Om du vänder på kassetten kan du höra hela berättelsen en gång till.